Jag får hälsa radiolyssnarna och mina studiogäster hjärtligt välkomna till Slaget efter 12. Med mig i studion idag har jag Jörn Donner. Kaka, kaka. Jan Magnus Jansson. Jo, tack. Och direkt från Köpenhamns universitet, Roland Rasmussen, välkommen. Ja, tack. God dag, god dag. Jag tänkte vi ska börja sändningen med en aktuell fråga här i Sydösterbotten, och det är ju den här kommunsammanslagningen. Jag tänker då kanske närmast på Kasky och Närpes. Jörn Donner, har du någon åsikt i den här frågan? För det första så kan man konstatera att nu har nu äntligen Gustav Skuthälla uppnått gubbsjuka ålder. Och för det andra att han nu gjorde frieriet så där jävla plumpigt som han nu gjorde det hela skiten, så det har ju bara naturliga aspekter, att inte brukar nu lammet jaga vargen, utan det är vargen som jagar lammet, och så gjorde också Gustav. Vår kärle Gustav. För det tredje så skiter han fullständigt i vad Kasku hör. Huvudsaken är väl att de hör någonstans. Men vi kan väl konstatera att alla som nu har varit i Kasku någon gång, så har man hamnat i Kasku så är det nog mer av ett misstag i orienteringen. Ursäkta mig, jag måste faktiskt avbryta här. Det här var med Jörn Donner. Han förnekar sig inte på något sätt, utan han försöker då med det här sitt muntra, och jag måste säga att han håller till under bältet mest hela tiden, och mycket skit som han tycker om att säga, kacka och sådär. Vi från Svenska Folkpartiet så är väldigt, vi tar avstånd från här från hans uttalande i den här frågan. Jag vill kommentera det här med att säga att jag känner Gustav Skuthälla personligen, och han är väldigt sofistikerad och fin herre. Tvärt emot vad då Jörn Donner tycker. Vad det gäller Kasku så måste jag säga att jag har varit där många gånger och Svenska Folkpartiets vägnar, och jag måste säga att det är en fin stad, och jag har många vänner där, så Jörn Donner, om du kan hålla tyst så skulle det göra vårt samhälle mycket bättre. Tack för ordet! Tack. Nåjo, vi går rast vidare här. Jag frågar professor Rasmussen, känner du till Kasku Närpes överhuvudtaget eller? Vad är din åsikt? Nej, jag känner inte Kasku och jag känner inte Närpes. Men jag känner president Matti Ahtisaari. En väldigt rolig man. Det skulle vara Danmarks bidrag till bättre förbindelser, så de betackar jag mig verkligen. Nåjo, vi går rast vidare som sagt, och jag tänkte upp en annan het fråga i Sydösterbotten, och det är ju grönsaksnäringen som alla känner till. Det har varit mycket diskussion sedan vi gick med i det här EU. Ska gurkorna vara raka eller krokiga, eller hur krokiga får gurkorna vara egentligen? Jörn Donner, har du någon åsikt i det här? Det har han säkert! Jag tänkte bara tillägga så här väldigt kort att jag skitar nu fullständigt i om gurkorna är raka eller krokiga. Huvudsaken är väl att en gurka smakar gurka. Men jag kan väl tillägga så mycket, och det gäller också dig herr Jansson. Det som nu en gång har varit rakt, det kan nog bli krokigt. Jo, jag måste säga, Det ante mig att han skulle gå också där under bältet igen. Jag känner mig också nödgad att i det här skedet också jag, fast det går mot mina principer att gå under bältet. Jag vill bara säga herr Jörn Donner att också du kanske kan behöva en gurka i nattduksbordslådan ibland.
Får jag begära en replik här? Alltså om Närpesodlarna ska få sälja alla gurkor du har i ditt nattduksbord, då vore de stelrika. Nå jo, vi kanske frångår den där gyttjebrottningen och går över till lite mer professionella åsikter. Yeah. Roland, du har varit professor i biologi där i Köpenhamns universitet och du känner till det här med EU. Ni har varit med EU i Danmark länge. Och hur krokig får en gurka vara egentligen? Ja, jeg er rigtig EU-gurker, må være så kule, så når jeg lægger den på bordet, må ikke fine gå i yderkure. For der er ikke noget dejligt, som det må her. Det må være en tur og halv fast kule. Hvad siger jeg, Carl? Jeg ved ikke, far, hvad siger jeg? Jeg forstår ikke, hvad snakker den er. Snakker om grøt. Jeg tror, den har en potatis i halsen. Nej, men jeg kan en vældig fin idé til Närpes Ole, hvad betræffer tomater. Ja, du har, som vi forsket med i Danmark, ja, du har en tomat, og så du har en flaske sprit. Nej, korsken, korve i Finland, ja, eller helst jammeldansk. Brændvin. Og det bare ligner noget. Ja, og så du har, så du har en sprut. Det var det sprøt. Ja, ja, sprøt. Og suger op lige sprit i sprøt. Så. Ja. Sprit i sprøt. Og så er sprøt ind i tomat. Så. Hop. Ja, så får jeg en alkotomat. Ja. Vældig god. Ja. Skål. Ja, skål. Men mina herrar, det här måste vara ett lysande sätt att få ungdomen att äta mera grönsaker. Yeah. Jag kommer faktiskt att täcka på ett citat som en känd Närpesbo sa en gång till mig. Det var Knut von Alstad. Han sa ungefär så här: det kommer att bli problem, mina herrar, det där med ungdomen. Det där som kommer att köra omkring med tomatväskor, det där på sina cykelstyrarna på väg till dans.